tekniken skiljer sig åt om man jämför elitåkare med motionär. Men vad får det här för betydelse för prestationen? En bra teknik är viktig för prestationen i Vasaloppet. Och tekniken i sig reflekterar till stor del individens åkekonomi. Här finns mycket tid att tjäna. Ja, forskningen har ju visat att åkekonomin är viktig för prestationsförmågan. Och det här medför att vi får många förfrågningar om att testa sin åkekonomi här i labbet. Hur förklarar ni som jobbar här vad åkekonomi är? Att ha en bra åkekonomi innebär att man har en låg energiförbrukning för ett givet arbete. Det innebär alltså att en relativt stor andel av den förbrukade energin skapar rörelse framåt i skidspåret. Åkekonomin är alltså kvoten mellan utfört arbete och energiförbrukningen och uttrycks som ett procenttal. Ju högre procenttal, desto bättre åkekonomi. På rullbandet ser vi just nu två stycken åkare som väger lika mycket. Tack vare att de har samma åkhastighet utför de just nu lika stort arbete. Det som framförallt skiljer dem åt, det är ju bålflexionen. Ni ser hur djupt motionären stakar medan elitåkaren inte alls går ner lika djupt i bålflexion. Man skulle kunna förklara det så här. Motionären motsvarar alltså de gröna klossarna. Han gör av med 7 stycken energienheter per tidsenhet. Medan elitåkaren gör av med 6 stycken energienheter per tidsenhet för att ta sig fram i samma fart. Det är ganska lätt att se vem av de här som åker snabbast i Vasaloppet. Men hur mycket påverkas åktiden av en förbättring av åkekonomin? Om en elitmotionär förbättrar sin åkekonomi från 14,3% till 16,7% så förkortas åktiden från 7 timmar till 6 timmar och 16 minuter. Det vill säga 44 minuter snabbare. Ju lägre ingångsvärde desto större potential finns det. Hur ser din åkekonomi ut? Här finns mycket tid att tjäna.